ganska bra, men Oppa Gangnam Style. Det här är min mat. det blir snart. Du kan få sådana blinka stigar. Kolla bara. Yeah, everybody dance now. Upp. Oppa Gangnam Style. Tack för sakerna. Vad fan är det ni håller på att spela för grabbar? De håller på att spela Minecraft, ett jävla 12 fisk inte en sån där. Jag ska bränna upp alla hus. Nu ska jag trolla bort Enrico. Abrakadabra, simsalabim, försvinn till lilla grin. Var ska du någonstans då? Han skulle döda mig. Nej, jag ser du försvinner. Abrakadabra, simsalabim, försvinn. Yeah, jag fick bort honom. Men han är någonstans. Jag har en speedbox. Du som säger att du gillar Minecraft. Han försvinner hela tiden. Men ibland kommer han tillbaka. Han kommer tillbaka igen. Fy fan, försvinn. Han är borta. Bakom mig helt. Aj! Vad fan. Han är Bibo. Vad fan. Stamsar ett jävla noob. Nej, jag skojar bara. Han är verkligen inte det. Om ni kollar på Funflora 64. Jävlar, då ska ni skriva så jävla dumma. Ni ska skriva så dumma kommentarer ni kan om Funflora 64. Ja, men kära, det var det vi ville visa idag. Beatbox. Så vi kan få ta